Hej! Med denna videon vill jag bara visa hur ni lämnar in era saker i ämnet CAD. Så om ni loggar in på sketchfab.com, som är hemsidan vi kommer använda oss av, så vill jag att ni här ska skapa ett konto och logga in på den här hemsidan. Så först måste ni skapa ett konto och sen måste ni logga in på hemsidan. Man har 10 stycken upload credits och det uppdateras varje månad med nya. Så ni kan inte lämna in alla uppgifter i slutet av terminen, utan ni får lämna in någon uppgift varannan, var tredje månad. Men om man har byggt någonting i Blender, låt oss säga att jag har byggt en kub här. Och så kanske jag vill ha, jag vet inte, jag vill bygga en. Se om vi kan lösa detta. Jag har inte insett det här för att. Individuellt, okej. Okay. Så, och sen vill jag extrudera de här ytorna. Så jag har byggt ett objekt och sen vill jag lämna in det här objektet. Sättet man lämnar in objektet på, det är att man kan faktiskt bara spara kopian som inlämningsobjekt 1. Då har jag den filen här nu på mitt skrivbord. Inte på mitt skrivbord, utan på. Ja. Utan här har jag min inlämning. Jag kopierar den här sökvägen här. Sen går man bara till Sketchfab, trycker på upload-knappen, trycker på browse och sen går man till destinationen där man har sitt objekt, sin Blender-fil. Och sen laddar man upp filen. Det är bra om ni ger ert objekt en bra titel och en tydlig description. Därefter så vill ni vill att download ska vara på free. Eller ja, det får ni välja. Jag tycker ni kan ladda hem den. Sen vill ni trycka på tangenten. Först kan ni titta på modellen genom att trycka på play här. Och så ser ni hur den ser ut. Så jag är nöjd med det. Så då trycker jag Save and Publish. Och här har jag nu en länk till min modell. Men om jag går till min profil, vilket jag gör och trycker här uppe på Models, så kan vi se alla mina modeller här. Och då är det den här länken jag vill posta i Excel-dokumentet under denna fliken. Och sen vill ni skriva ert namn här. Josef Nobach. Vet inte vad som hände med den länken där. Jag ska kopiera den igen. Så. Och nu om jag stänger ner min portfolio här och jag går till länken, så kan jag se de här modellerna som jag har lämnat in. Ja, och det är så här ni kommer lämna in saker på Sketchfab så att jag kan betygsätta er. Tack så mycket. Hej!